Nu ska vi spela Simon säger fast Thomas säger. Och ni måste också vara med på det här nu, okej? Okay? Var beredda. Thomas säger hoppa. What? Då måste vi hoppa, mina vänner. Okej, okay, jag hoppar. Jag hoppar. Thomas säger ta på någonting som är rött. What? Ta på något rött? Där, här har vi rött. Jag tar på den röda. Och den sista utmaningen. Sjung en sång. Enkelt. Jag heter Tome och jag är din vän. Men vänta en sekund här nu. Du sa ju aldrig Tome säger. Så jag förlorar en poäng. Okej, okay, då ska vi se. Pris dina kloner. Nej, men det ska vi inte göra då. För som ni ser så är det där Simon. Och det han säger ska vi göra om man säger Simon säger i början. Okej, ni fattar, mina vänner. Och här är mina kloner. Men vi klarade av den här. Vi skulle inte frysa våra kloner. Okej. Då är det dags för runda två. Simon säger, kolla på mina ögon. Ah, vänta, vi ska kolla på oss ögon. Let's go. Vi ska kolla på ögonen, mina vänner. Vänta, vart är ögonen? De fladdrar omkring i luften. Okej, vi går ganska bra, tror jag. Det bästa vore om man kunde se... Oh, vi vann den här rundan. Skojar du med mig? Nice dude, det här spelet är så coolt. Nu gäller det att vara väldigt vaksam här. Oh nej, vänta, vi ska krossa lavan här. Vi ska springa över den här obben. Men hur gör vi det? Okej, enkelt. Boom, let's go. Vi ska vinna den här också, mina vänner, det är vårt mål. Det är vårt 100%iga mål. Oh, nej. Vi vart uppade precis i slutet. Det kan inte vara okej. Boom, vi vann, mina vänner. Vi vann. Och jag vet inte riktigt om i det här spelet Att det finns luringar. Oh, vänta, där åkte jag upp. Jag vann den här också. Att jag tror man ska göra allt den här Simon säger. Okej, okay? För annars är det att om man säger Simon säger innan så ska man göra det som kommer. Men om man inte... Vänta, gå hem. Vadå gå hem? Vart är mitt hem? Vänta nu, vem är jag? En boxningskille. Vänta, box. Oh, där borta är boxningskillen. Boom. Okej, det här var mitt hem. Nu är vi en apa. Vänta nu. Okej, hit ska vi. Boom, let's go. Då hittade vi hem. Vi är en mumie nu. Vänta, vart hör mumien hemma? Jag vet inte vart mumierna ska vara. Okej, strunt samma. Vi vann inte den där rundan. Men nu är det dags för den sista rundan. Och varför ser jag ut så där? Okej, vi ska ta tillbaka våra kläder, mina vänner. Vart är mina kläder? Där borta har vi min tröja i alla fall. Boom. Okej, var min tröja än så länge. Men nu tror jag frågan, vart är mitt huvud? Där har vi den. Boom, let's go! Mina byxor. Vänta, hur ser mina byxor ut egentligen? Där har mina byxor. Jag tror det är sista. Woo! Vi vann den också. Let's go! Så rackars bra jobbat, mina vänner. Och glöm inte heller bort att ni kan hjälpa mig och Yumi just nu att bekämpa spelmästaren som sprider massa fake news om mig och Yumi i den nya boken som jag släppt som heter Yumi och Tommy resan till Interversum! Och där säger jag reklam med oss själva. Länk till boken finns högst uppe i beskrivningen. Kolla, vi är bara till huvud. Vänta, stack my head. Vänta, vadå? Ska vi hoppa? Åh, vi ska hoppa på flera huvuden! Vi ska bli så stora som möjligt! Det är så krasigt! Okej, det här är vad man kallar ett högt huvud! Gäller att hålla huvudet högt, mina vänner! Okej, man får inte tappa hakan direkt! Oh my god, vänta, är vi högt? Jag tror vi är högst! Let's go! Vi vann första rundan där! Okej, det här är så spännande! Det är alltså en helt ny runda nu, eller fem nya runder. Så det gäller att försöka vinna den här gången. Vi kom tvåa förra gången. Så okej, är det en obbe? Är det en obbe? Get to the top! Vänta nu! Oh. Okej. Vänta nu, det här är... Vänta, jag kan inte hoppa! Vad är det här för någonting? Skojar du med mig? Jag kommer inte upp! Okej. Fokusera. Ett hopp i taget. Nej! Okej, varför är jag så dålig på det här just nu? Jag får panik, mina vänner! Det är inte bra med panik. Nej, vi vann inte. Det var någon som hette Sara som vann. Men stort grattis till Sara! Nu kör vi nästa runda här. Och hur svårt ska det vara? Go in the spotlight! Boom! Okej. Man ska stå inne... I lampan här. Okej, belysningen. Vänta, kan jag knuffa ut alla andra? Okej, ta det lugnt nu. Sluta skratta åt mig, mina vänner. Jag vet om du sitter där hemma och skrattar åt Tommy så fort han failar. Men vi failar inte det där för att vi vann. Boomily bang. Så rackars bra. Okej. Då ska vi se fjärde rundan. Okej, vi ska försöka undvika de här huvuden som kommer flygande. Okej. Wow! Oh my god! Vänta, jag flyger omkring här. Det här är inte särskilt bra. Det här är inte bra för mitt välmående att flyga omkring. Okej, vi ska försöka undvika att bli uppe-duppe-buffade. I mitten verkar vara lugnt. I mitten är bra. Okej. Vi vann inte den där heller. Vänta, kan vi emota? Vi applåderar. Bra jobbat. Okej. Då kör vi alltså den sista rundan nu. Och nu verkar det som att vi ska collecta mina kroppsdelar. Här har vi.
Det här är min. Vänta, varför kan inte jag ta den? Det där är mitt. What? Vänta nu. Jag plockar inte upp dem. Måste jag klicka på dem? What? Men det här är inte min kroppsdel. Det här är inte jag. Åh, jag fattar. Vi skulle ju plocka upp Simons kroppsdelar, mina vänner. Okej? Okay? Tom är inte särskilt smart idag, okej? Okay? Men vi kan se att du kom tre i alla fall. Jag tycker vi ger en chans till. Jag vill försöka komma etta någon gång. Och innan vi gör det, mina vänner, så tycker jag att ni ska ta en liten paus nu. Sträcka på er. Stretcha lite grann. Och sen så kanske ni säger något snällt till någon i närhet. Era föräldrar kanske sitter bredvid. Säg typ något snällt. Typ att ni tycker om dem eller så. Eller klappa hunden. Gör någonting snällt nu. För om 5 sekunder. Ni måste göra det inom 5 sekunder. För om 5 sekunder drar vi igång nästa runda. Skynda dig nu. Säg något snällt. Gör något snällt. Kanske till dig själv. Vem vet? Okej! Okay, då ska vi se vad det här. Okej, okay, är det här memory typ? Oh my god. Vänta nu. Jag kommer inte ihåg! Det är bort med pizzan! Det är bara jag kvar. Det är bara jag kvar. Vänta, va? Vänta, va? Vänta nu. Okej, nu är jag med igen. Vi ska komma ihåg vart allting är. Fisk, pizza, banan, pizza. Jag vet. Pizza. Okej, alla andra försvinner för att man inte kunna se vart de går någonstans. Jag fattar. Okej, där får vi poäng i alla fall. Bra jobbat, mina vänner. Nu ska vi kolla igen. Oh my god, det är hamburgare, våffla, sushi. Va? Jag såg inte ens att det fanns ost. Du ska stå på osten. Vart var den någonstans nu då? Oh, jag ställde mig rätt! Alltså det där var jag kallar 3000 miljoner i IQ. Alltså NASA intelligent gånger 3. Det där var så bra. Fast i själva verket var det inte riktigt meningen. Men vänta. Vad händer nu? Okej, vi ska gå över här. Easy peasy. Okej, det är bara en obbe. Obbe, mina vänner. Vi kommer fram och vi... Boom! Jag tror vi vart etta på den där. Det borde vi gjort. Jag tror vi vart etta. Eller? Wow! Bummeli bang! Det var vi också! Wow, vänta, vad händer nu? Vi ska frysa alla våra kloner. Let's go! Vi fryser klonerna, mina vänner. Boom. Vänta, hur gör jag det då? Då ska vi gå in i de här pelarna, antar jag. Kom igen nu, gå in i pelarna nu. Vi ska frysa alla... Oh, vänta, det var bara 2 kloner kvar. Och nu har jag frös mig själv. Det är bara 1 klon kvar! Nej! Okej, vi ger en applåd. De är sådana där Ratina som var bättre än oss. Helt klart. Take over the ties. Okej, vi kommer ha färg nu antar jag. Okej, och vi är blå. Ser ni? Vi ska försöka ta över alla tiles här. Okej, det kan vara smart att gå på de som ingen har gått på tidigare. Men det är också bra att eliminera andras. Åh, vi kan inte ta andras tiles. Du skojar med mig. Man kan bara ta de som är vita och blanka och blanka och vita. Wow! Vänta du. Rackars bananer, vi vann inte den där heller. Det börjar se mörkt ut för mig just nu. Det ska jag säga. För att det är bara sista runda nu. Okej, vi ska göra en... Vad händer? Vad ska jag göra? Jag fattar inte vad jag gör! Vänta, vad gör jag för någonting? What? Vi ska göra den högsta mackan, står det. Är det bara jag som inte vet vad jag gör? Eller vad är det som händer, mina vänner? Vi har inte den högsta mackan. Det har vi absolut inte. Skojar du med mig? Okej, applåd till dig. Nu får vi se. Är det vi som kommer att vinna? Vi kom inte ens på 3:e plats. Stort tack för att du kollade på den här videon. Vi ses snart igen! Nu ska vi se. Just det, dit ska jag. Hej då!